Vi ska nu titta på logaritmlagarna. Och förra lektionen så tittade vi på sambandet att om y är 10 upphöjt till x, är x lg y. Alltså, vi ska upphöja 10 till lg y för att få y. Och det här är ju sambandet att y är 10 upphöjt till lg y. Om vi istället för x skriver lg y. Nu ska vi titta på produkten x gånger y. Ja, x gånger y, den kan vi skriva som 10 upphöjt till lg x y. Om vi istället för y här skriver x gånger y. Men x gånger y kan vi skriva, x kan vi skriva som 10 upphöjt till lg x och y kan vi skriva som 10 upphöjt till lg y. Och då så kommer ju de här båda vara lika med varandra. 10 upphöjt till lg x y är 10 upphöjt till lg x gånger 10 upphöjt till lg y. Och då så kommer 10 upphöjt till lgxy vara lika med 10 upphöjt till lgx plus lgy. För här använder jag potenslagen. Och nu ser jag, okej, okay, om den här likheten ska gälla och baserna är lika, då måste exponenterna vara lika. Så lgxy, det är lgx plus lgy. Det är alltså då att logaritmen av en produkt är summan då av logaritmerna. Vi kan titta på ett exempel på det här när vi använder den här logaritmlagen. Om vi tittar på den här ekvationen, det här är då från er bok Matte 5000. Vi ska lösa ekvationen lgx är lika med lg5 plus lg6. Och då så hade vi logaritmlagen som sa att ha en summa av två logaritmer. Då kan jag ta logaritmen av produkten av de här två. Så lg5 plus lg6 är lg5 gånger 6. Och då har jag att lgx är lg5 gånger 6. Lgx är lg30. Och alltså måste x vara 30. För om två logaritmer är lika med varandra, då måste det som står inuti logaritmerna vara lika också. Så, då ska vi titta på vi ska titta på ett till exempel på det. Vi kan titta på den här, den är lite svårare. Lg1 minus 6 plus Lg1 plus 6 är Lg0,75. Då så kommer de här. Vi tar och multiplicerar det här som är innanför logaritmerna med varandra. Så det blir 1 minus x gånger 1 plus x. Och det är Lg0,75. Och då så, här kan vi använda konjugatregeln. Så det blir 1 i kvadrat minus x i kvadrat. Och det är lg 0,75. Och nu är samma sak här. Har jag en likhet mellan två logaritmer, då måste det som står inuti logaritmerna vara lika. Så 1 minus x i kvadrat är 0,75. Och då drar jag bort 1 ifrån båda led. Så minus x upphöjt till 2 är minus 0,25. Och x upphöjt till 2 är 0,25. Och så ska jag dra roten ur det här. Så det blir plus minus roten ur 0,25 som är 0,5. Plus minus 0,5. Då ska vi kolla på nästa logaritmlag. Om vi har x delat på y, ja, då kan vi skriva det som 10 upphöjt till lg x delat på y om vi använder den här. Och istället för y har vi x delat på y. Men x delat på y, vi kan skriva x som 10 upphöjt till lg x och y som 10 upphöjt till lg y. Och då får vi att de här två är lika. Och nu kan vi använda potenslagen här. Och här har jag ju faktiskt en kvot, jag har en division av potenser och då vet jag att jag ska ta logaritmerna minus varandra. Så lgx delat på y är 10 upphöjt till lgx minus lgy. Och då vet jag, okej, gäller den här likheten och baserna lika, då måste exponenterna vara lika. Så lgx delat på y är lgx minus lgy. Då ska vi använda den där lagen på ett exempel. Lgx är Lg20 minus Lg4. Då blir det här Lg,
Då blir det 20 delat på 4. Och då får vi att LGX är LG5 och då är x lika med 5, för de måste vara lika med varandra innanför logaritmerna. Så, då ska vi fortsätta med en till logaritmlag. Och det är när vi har en potens, när vi har x upphöjt till p. Om vi tar logaritmen av det, hur blir det då? Jo, x upphöjt till p, den kan vi skriva som 10 upphöjt till LGX upphöjt till p. Men x upphöjt till p kan vi också skriva som x upphöjt till p. Vi skriver x som 10 LGX och sen upphöjt till p. Och då får vi multiplikation här mellan exponenterna. Så 10 upphöjt till p LGX är då x upphöjt till p. Och nu är de här lika. Då får vi att 10 upphöjt till LGX upphöjt till p är 10 upphöjt till p LGX. Och då baserna är lika, då måste exponenterna här vara lika. Så att LGX upphöjt till p är p LGX. Och då, när vi har fått den här, då kan vi lösa sådana här ekvationer när vi inte har 10 som bas. 5 upphöjt till x är 8. Vi ska lösa de här exakt och vi ska ge ett närmare värde med 3 decimaler. Så då tar vi LG på båda led. LG 5 upphöjt till x, LG 8. Och då säger den här lagen att vi kan flytta ner exponenten. Så då får vi att x gånger LG 5 är lika med LG 8. Sen delar vi båda led med det vi har gånger x. Så det blir LGX delat på LG 5. LG 8 delat på LG 5. Så x blir här LG 5 genom, förlåt, LG 8 genom LG 5. Och så räknar vi ut ett närmare värde också på det där. Så vi tar LG 8 och så delar vi det på LG 5, det är log här i GraphCalc. Och då får vi ungefär 1,293 decimaler. Så det blir 292. Vi ska titta på en annan ekvation. Då har vi 3 gånger 1,08 upp till x är 14. Då börjar vi att dela båda led med 3. Så vi får 1,08 upp till x är 14 delat på 3. Sen logaritmerar vi båda led så vi får LG 1,08 upp till x är LG 14 delat på 3. Och då flyttar vi ner x här så vi får x gånger LG 1,08 är lika med LG 14 delat på 3. Och sen så skriver av det här också. Sen så gör vi så att vi delar på LG 1,08. Så LG 14 delat på 3 delat på LG 1,08. Så räknar vi ut det där och då blir det ungefär 20,02. Så vi i tvåan också, 20,02 får vi ungefär. Så, vi ska titta på en uppgift där man får kombinera lite logaritmlagar här. Då står det LGX är 2, LG3 plus 3, LG2. Först får vi använda den här med att vi kan flytta ner exponenten. I det här fallet så får vi flytta upp den istället. För att vi har det här läget, så då kan vi flytta upp exponenten här. Så vi flyttar upp tvåan, då får vi, här får vi LG3 upphöjt till 2, sen får vi LG2 upphöjt till 3. Och nu står det att LGX är LG9 upphöjt, 3 upphöjt till 2 är 9, 2 upphöjt till 3 är 8. Så nu står det att LGX är LG9 plus LG8. Och då använder jag logaritmlagen när jag tar de här två gånger varandra, 9 gånger 8. Så LGX är LG72 och då är x lika med 72. För de här måste vara lika med varandra innanför logaritmerna. Så, men då sätter jag punkt för den här inspelningen.